Nästa vecka ska Folkhälsomyndigheten presentera nya råd. Enligt TT som har fått förhandsläsa förslaget är råden bland annat att om man ska umgås med andra ska det ske i mindre kretsar. Om man ska resa ska det ske smittsäkert och den som ska handla ska göra det ensam. Det är från och med den 14 december som de regionala råden kommer att ersättas med Folkhälsomyndighetens nya råd som ska gälla över hela Sverige. Det blir alltså de nationella råden som man ska följa under jul- och nyårsfirandet. Men hur ska man då göra under jul? Alltså man sitter vid ett julbord flera generationer och käkar och snackar och kanske till och med sjunger och har sig och man trängs och man dukar av och man håller på. Det är typiskt sånt här smittspridningstillfälle. Så att det är inte lämpligt att blanda folk som är 75-80 med 35-åringar och 15-åringar. Flera av rekommendationerna är samma som tidigare, men presenteras nu i en skarpare och tydligare ton. Istället för allmänna råd blir det föreskrifter, och tilltalet är att du ska. Men det finns inga sanktioner för den som bryter mot reglerna. Enligt Agnes Wold kan det vara en bra idé att skjuta på julfirandet. Man kanske får skjuta julen till nyårsafton istället, så alla har jullov. Så att man hinner sitta i karantän då under lovet och sen fira på nyår? Ja, till exempel.